alla. Hej och välkomna. Shalom. Shalom till interviews. Dagens interviews idag ska då handla om jul. Ja. Vad står jul för, Nadja? Jesus. Jesus underbar. Jesus. Käft. Hej. Halla. Klara. Det där är hoppfrukt. Fett och trevligt. Låt. Bara mot folk. Hej och välkomna. Halla. Halla. Idag ska vi fira jul. Och jul står ju för Jesus underbara life. Tack. För det verkar ju handla om Jesus. Och den där Jesus. Jesus, ja. Så vi tänkte i alla fall ta reda lite på hur man faktiskt firar jul. Nu kör vi! Vad är jul? Jul är en högtid som många firar här i Sverige. Men inte alla. Ja. PK. Thank you. Okej. Vi klipper där. Hur många dagar firar man jul då? Det är ju lite olika. Vissa firar ju jul i så här jättemånga dagar. Men när är själva då? Julen? Hur många dagar för jag är julen? Vet ju en annan viss högtid som har bestämt liksom 8 dagar. Ja. 8 dagars presenter. Jag bara säga. Och sen, vad önskar du dig i julklapp? Rövhål. Här har vi en julgran och det ska väl på något sätt representera Jesus kuk. Skulle jag gissa. From. Nej, stor och... Ja. Som alla andra män så är det viktigast att ha en stor snopp. Hänger man lite plojiga saker i de här då? Förlåt, men jag tycker att det här ser ut som Jimmy Åkesson. Jag tycker inte att det är så jävla passande. Det är väl... Vem fan? Det var inte det. Är det lärare? Klipp. Vad gör man på julen? Jag tror inte så mycket på julen. Jag tror bara på nihilism. Man ska bara tänka på döden och evolutionsteorin. Ja, okej. Okay. Men du vet, mina fiender är mina vänner. Elant eller jul, så. Okej. Okay. Tack. Ja, här har vi har en bild på Jesus. Här. Så här ser han ut. Mm. Jesus. Halleluja. Ja. Jag tänkte sprida lite chanukka anda nu. När, till de som verkligen behöver. Med det här med jul och jul och jul. Ja, förlåt. Nej. Ni är här. Okej, sorry. Hej, jag sitter här med... Dennis Åström i MU14A. Ni ser exakt likadan ut. Jag vet, han kanske också är jude. Har du träffat Jesus? Nej, det har jag inte. Jag har hört att man myser väldigt mycket på jul. Vad brukar ni göra på julafton? Jag myser med många. Ja, vi brukar mysa med varandra. Kan inte ni lära oss en julsång? Okej, du är sopran. Du är allt. Bereda mig för att höra. Nej, det är kristet. Vi tar julsån och jul. Men det är väl också kristet? Vad är kristet? Kristen? Vem är det? Det är olika tonarter. Det går inte. Men nu, jag gillar det här. Ljus, glimmande. Chanukka, jonte. Jag har fått vittring. Vadå? Är det ljudet? Gabriel Aron Johansson. Hey! Känd från TV, känd från SVT. Hey! Och vad mer? Känd från... Jag är ju dina. Hey! Firar du jul? Ja. Men skojar du med mig? Men alltså jul och jag firar också. Men vadå, firar du jul på riktigt? Ja, man kan fira båda. Ett bevis om att julen bara handlar om att så här, om snoppar och män. Här har vi en jättestor kondom.
som gjorde på Gud för att visa hur stor Jesus snopp är eller sånt där. Ja, och där är ju faktiskt en snopp på riktigt. Jag säger ju det, jävla sjuka, jävla perversa Jesus. Eller fått veta lite mer om det här med jul. Kommit in i julstämning. Ätit lite julmat. Och jag kan helt ärligt säga att jag är ganska taggad på att fira jul. Men, jag skojar, Julia. Jag skojar. Det var ett skämt, kom in. Johannes. Ja. Är det rätt, julstämning var det ju. Tack för oss. Från oss alla till er alla. En riktigt god jul, Chanukka och Kwanza. Allt egentligen. Ja. Bra lov. Happy holidays. PS, med detta sagt så vill jag bara säga att när ni då sitter hemma den 24 december alldeles för mätta, trötta och trötta på er familj först och främst, då festar vi, för vad är judar när man inte firar jul? Vi går på julfest! Och så klipper vi in här, det är massa bilder från julfesten. Så helt ärligt. Stackars, stackars er. Ja. Ja. Skulle vi gå där? Ja, gick. Gå. Gå. Här då. Mitt här.